Mitt allra första minne är min första fotbollsträning i HIFK-juniorerna på en sandplan. Jag tror att det var i Busholmen. Jag har alltid gillat att spela fotboll jättemycket och det var jag har gjort mest. Jag har älskat att vinna och hatat att förlora sedan jag var liten. Jag så började i HIFKs juniorer. Där spelade jag. Det var mycket klasskamrater, det var jättekul att spela. Sen när jag ville ta det lite mer seriöst så bytte jag till HIKs juniorer. Där det var kanske bättre spelare och lite mer professionella tränare. Vi tog det lite mer seriöst. Min pappa ville alltid att jag skulle spela fotboll och så var jag också intresserad i fotboll. Där hade börjat sen skickade mig på fotbollsträningar. På träningar började jag gilla det och sen hade det varit så efter det. Kontraktet med HIFK var en stor sak i min karriär hittills. Det var jätteskönt att få första ligakontraktet. Men jag tror att största målen ännu i framtiden. Det har krävts mycket träningar på egen hand och med laget och fokusera på fotbollen och våga satsa. Jo, det har nog ändrats sen jag har varit här och vad jag kommer ihåg från första laget när jag var riktigt ung, men jag har nog hela tiden följt med IFK hur det har gått. Så jag har nog en bild av hur det är och fansen självklart kommer man alltid ihåg att det är en stor sak. Laget har bra kemi, det är många äldre spelare som hjälper de yngre. Jag är kanske inte den mest pratsamma, men jag har nog känt mig hemma i omklädningsrummet. Framtiden kommer jag nog tro att vara bra, att ny tränare och talas det nu om ett nytt projekt så bara allting fungerar så kan det nog bli riktigt bra. Jag tycker att tränaren Joakim är riktigt bra. Jag gillar hur han är som tränare, gillar hur han tittar på fotboll och gillar hur jättekänslig han är inom fotbollen. Det är en viktig sak tycker jag. Han är jättepassionerad för fotboll och han visar det. Han pratar mycket och ger mycket råd och är jättetaktisk. Jag tror att fansen ger en extra push. Push i matchen så att det hjälper en att spela bättre. Och när man gör något bra så kommer det bra rop så man får bättre självförtroende. Jag kommer ihåg Stadin Kingit från när jag var riktigt liten och var och kollade på IFKs matcher så kommer jag ändå ihåg att de hade mycket ljud och det gav en jättebra stämning. Och så har man följt med IFK och Stadin Kingit så stämningen har bara blivit bättre och bättre. Speciellt i derbyna så hade det sett jättebra ut. Orka vänta på att man får komma och kolla på, men man kan ju kolla på sändningarna i Ruto, att kolla på det och nu är vi vidare i kuppen så det är ju någonting som alla säkert gillar. Och spelarna väntar lika mycket på att spela framför fansen som fansen väntar på att kolla på spelarna. Den här säsongen förväntar jag mig att vi kommer att gå in i varje match för att vinna. Jag säger inte varför vi inte ska göra det. Jag tror att vi kommer att klara oss riktigt bra.